Tjenare, tjenare, det var kompan här och jag har varit väldigt dålig på att kasta upp mina weekly vlogs. Eller, ja, vad det nu heter på svenska, det är det minsta problemet. Ni förstår ju vad jag menar, jag ska egentligen kasta upp en vlogg varje vecka. För att berätta lite vad som pågår och vad som kommer hända, vad som hänt, lite så här overall news. Men jag har haft lite problem att ladda upp de här, jag förstår inte riktigt varför. Men här har ni en i alla fall. Och jag tänkte bara babbla lite om vad som kommer pågå den här veckan och veckan efter. För det är lite grejer som pågår och saker som händer så här. Så ja, som i på torsdag får jag besök av Citrus. För han ska åka med mig ner till Dreamhack. På grund av olika svårigheter med tanke på att han bor uppe i Gävle. Eller ja, han bor inte i Gävle, men han bor ungefär, vad ska jag säga, 40-50 mil ifrån Dreamhack. Så ja, det dröjer sin tid att åka ner dit. Så han kommer ner på torsdag, så tar han stopp här, eller han åker med mig härifrån och ner till Dreamhack. Så vi kommer troligtvis göra någon typ av collab under tiden han är här, spela in något spel. Och jag undrar om ni har något tips på någonting vi skulle kunna spela när ni är här. Så vore det grymt om ni kunde säga det. För har lite problem att komma på någonting. Vi kommer även försöka kasta upp en livestream från mobiltelefonen som brukar stress i kunnande skit. Nej, men vi ska försöka och kasta upp en livestream från när han kommer hit. När vi åker ner till Dreamhack. Jag kommer tyvärr inte kunna streama resan ner till Dreamhack, men jag kommer troligtvis vlogga den. Med tanke på att jag inhandlar en kamera till just Dreamhack. Den här lilla GoPro'n som jag har skaffat. Så ja, det är ungefär det som kommer hända. Och så, ja, huvudsakligen det stora eventet som händer den här vecka. Dreamhack! Jag åker ner till Dreamhack på lördag, med tanke på att det är då det börjar. Så kommer jag vara där runt 10-tiden på morgonen. Och så kommer jag vara där till tisdag förmiddag då, när man blir utkastad. Så jag hoppas att jag kommer träffa någon av er där. Det vore helt grymt att träffa något av fan där. Alltså jag har aldrig riktigt träffat något av mina fan. För sist jag var på Dreamhack, då var min kanal så jävla dålig. Så då var det ingen som riktigt kollade på den. Så då fanns det liksom ingen mening att vara ett fan utom mig. Inte om man kallar det ett fan utom mig. Men ja, jag har hört några som vi träffat i Dreamhack. Och det är helt grymt att höra det. Alltså det gör mig gladare än vad ni kan gissa liksom. Så jag hoppas jag träffar någon utav er på Dreamhack. Det vore sjukt grymt. Så jag har fixat lite schemalagda videos fram tills på torsdag nästa vecka. För jag kommer troligtvis behöva vila ut efter Dreamhack. Det är ju rätt jobbigt att sitta på Dreamhack. Det har ni nog kännedom utav. Så jag har skaffat en schemalagd Let's Play på Call of Juarez. Första episoden kom ut igår. Och den tycks faktiskt varit väldigt uppskattad. Så grymt. Grymt. Kommer komma ut en episod varje dag fram till på torsdag. Och sen kommer jag fortsätta. Självklart. Men just nu har jag bara videos fram till torsdag nästa vecka. Så måste ni se fram emot vad som kommer skall. Just nu sitter jag och renderar en massa episoder utav det där Call of Juarez. Nu vet inte om jag råkar flytta min ben. Nej, men tack för att ni tittade. Glöm inte att klicka på gilla-knappen och lämna en kommentar angående Dreamhack och lite andra händelser. Så och glöm inte att säga vad jag och Citrus ska köra collab på. Så hörs vi, har jag redan sagt. Men tack och hej, lever på dig.